I dagens samhälle ställs det höga krav på oss som individer att göra många val när det handlar om ekonomin, både den nuvarande men också den framtida. Och många upplever de här valen som svåra och det är inte alltid så lätt att överblicka. Den här filmen ger dig överblick över ditt försäkringsskydd. Välkommen! Det finns försäkringsskydd som ger oss ersättningar när vi tappar våra normala inkomster. Till exempel när vi blir sjuka eller när vi slutar förvärvsarbeta. Och det finns också skydd till våra efterlevande vid dödsfall. Och dessutom så har vi möjlighet att teckna egna privata försäkringar. Bertil, kan du berätta lite grann övergripande om hur försäkringssystemen fungerar? Ja, man kan likna försäkringssystemen vid en cylinder och dela in den i tre delar. Och i botten har man då de lagstadgade försäkringarna. Det är försäkringar som gäller oss alla på lika villkor som bor och arbetar här i Sverige. Och som komplettering till dem så finns kollektivavtalade försäkringar också. Men de gäller inte för alla. Utan där måste man arbeta hos en arbetsgivare som har tecknat kollektivavtal. Och då kompletterar de här avtalade försäkringarna de lagstadgade så att man totalt får ett bättre skydd. Sen kan man spä på det här skyddet ytterligare genom privata försäkringar. Gå till ett försäkringsbolag och alltså teckna sig för ytterligare skydd. En viktig sak att komma ihåg här är att den lagstadgade försäkringen ger bara ersättningar för löner som vi tappar upp till en viss nivå. Högre löner finns det inte någon ersättning för ifrån lagstadgad försäkring. Utan där kommer avtalet in och ger mer ersättning och starkare ersättning. För avtalen ger ersättning för höga löner också. Det viktiga att komma ihåg är att lagstadgad försäkring gäller alla som bor och verkar i Sverige. Men sen finns också kollektivavtalad försäkring. Men det gäller bara de som jobbar på en arbetsplats som omfattas av kollektivavtal. Och båda de här delarna ger alltså ersättning vid sjukdom. Man får ålderspension ifrån dem. Och dessutom så finns det ersättning till efterlevande vid dödsfall. Alla har vi väl varit sjuka någon gång med en förkylning eller så. Och kanske varit hemma ett par dagar. Men ibland kan ju sjukdomsperioden vara mycket längre än så. Oavsett hur länge vi är sjuka så tappar vi ju lön då. Men vad får vi för ersättning istället, Bertil? Ja, det är lite olika beroende på hur länge vi har varit sjuka. Och jag tror vi får ta det ifrån början och tänka oss att vi arbetar, har lön och så blir vi sjuka. Vad händer den första dagen vi är sjuka? Då får vi faktiskt ingen ersättning alls. Vi kallar det för karensdag. Så vi får ingen ersättning för att vi tappar lönen när vi är hemma första dagen. Men sen, under de två första veckorna, så får vi en sjuklön från arbetsgivaren. Och det är en lagstadgad ersättning. När vi har varit sjuka i 14 dagar, om vi fortsätter vara sjuka längre, så kommer Försäkringskassan in och ger sjukpenning. Och då upphör den här lagstadgade sjuklönen. Men utöver sjukpenningen från Försäkringskassan så kompletterar då arbetsgivaren med en kollektivavtalad sjuklön om vi omfattas av kollektivavtal. Och så håller det på att ges ersättning fram till 3 månader har gått. Efter 90:e dagen då fortsätter sjukpenningen om vi fortfarande är sjuka och sjuklönen upphör från arbetsgivaren och ersätts istället med ITPs sjukpension. En kollektivavtalad ersättning som alltså förutsätter att man har kollektivavtal för att få den. Efter 1 år, då sjunker ersättningen lite och då får man bara sjukpenning från Försäkringskassan. Det här är viktigt att komma ihåg att så här gäller det bara upp för löner upp till en viss nivå. Den nivån som lagstadgad försäkring ger ersättning för. Men vad händer med de som har höga löner? För det finns ju många som har höga löner. Ja, då finns det ingen ersättning att få utöver det vi har pratat om nu. Om man inte omfattas av kollektivavtal. För då finns det ersättningar även för högre lönedelar. Och tittar man då på den här tidsschemat så är det fortfarande första dagen karensdag. Även för de högre lönedelarna. Och sen ges faktiskt den här 14 dagars periodens sjuklön. Som ju egentligen är en lagstadgad ersättning. Men den ges faktiskt för hela lönen.
Så den får man, de här 80%, även för högre lönedelar. Efter 14 dagar så kommer arbetsgivarens sjuklön, den kollektivavtalade, in. Och där är den betydligt starkare och ger högre ersättning för de högre lönedelarna. Därför att det inte finns någon sjukpenning från Försäkringskassan för den delen. Efter 3 månader så upphör sjuklönen från arbetsgivaren även för de högre lönedelarna. Och istället kommer ITPs sjukpension in även där. Med lite lägre ersättning, men den fortsätter sen under den tiden man har rätt till sjukpenningen. Okej, det är vilka ersättningar man får, men kommer de här automatiskt så fort man blir sjuk? Ja, den sjuke måste ju ringa till arbetsgivaren, kontakta arbetsgivaren och tala om att jag kan inte jobba därför att jag är sjuk. Sammanfattningsvis så kommer de här ersättningarna alltså från olika håll och de är olika stora beroende på varifrån ersättningen kommer. Och lönen har väldigt stor betydelse för storleken på ersättningen. Det finns en speciell sjukdomssituation som uppkommer när vi drabbas av en arbetsskada. Vad är egentligen en arbetsskada, Bertil? Ja, man delar in arbetsskada i 4 olika grupper. Dels olycksfall i arbetet, till exempel när vi halkar på golvet på jobbet. Färdolycksfall, och det är när vi åker till och från arbetet, om något olycksfall skulle inträffa då. Arbetssjukdom, när vi alltså har faktorer på arbetet som har gjort oss sjuka. Och för det fjärde, smitta. Och då menar vi inte förkylningar, utan när till exempel sjukvårdspersonal sticker sig på en kanyl och drabbas av gulsot eller någonting sånt. Men det är kanske inte alltid så lätt att veta vad som är en arbetsskada. Hur kan jag veta det? Ja, man måste egentligen inte veta säkert att det är en arbetsskada, utan varje misstänkt arbetsskada har arbetsgivaren skyldighet att anmäla till Försäkringskassan, som är den institution som sköter om den lagstadgade arbetsskadeförsäkringen. Och dessutom så ska den drabbade här anställde göra en ansökan till Försäkringskassan för att få ut ersättning. Och är det så att man har omfattats av ett kollektivavtal så ska man också anmäla till AFA Försäkring som sköter den kollektivavtalade arbetsskadeförsäkringen. Sammanfattningsvis så finns det alltså 4 olika typer av arbetsskada och det är arbetsgivaren som är skyldig att anmäla till Försäkringskassan. Och du som anställd kan med fördel ta hjälp av ditt skyddsombud på din arbetsplats. När vi inte längre arbetar så får vi pension. Det finns flera olika ålderspensioner, både inom lagstadgad del och kollektivavtalad del. Och vissa pensioner är ju lätta att se och förstå hur de fungerar, medan andra är betydligt svårare. Eller hur, Bertil? Ja, så är det ju. Och det beror bland annat på att det finns ju 2 olika sätt att bestämma pensionen på. Antingen så kan man bestämma hur stor pensionen ska vara ifrån början, ofta som en andel av lönen då. Och då vet man ju inte hur mycket man måste betala in för att täcka den här förutbestämda nivån i premier, som vi säger, alltså avgifter till pensionen. Men så kan man, och det kallar man för förmånsbestämd pension, eftersom förmånen, pensionen, är bestämd från början. Men så kan man göra tvärtom och tänka att man bestämmer hur mycket man ska betala in till den här pensionen. Också det är en andel av lönen oftast. Och då vet man ju inte hur stor pensionen blir från början. Utan då får man ju se när man först kommer i mål och ska ha pensionen, hur mycket de inbetalade premierna räcker till. Det här kan jag uppfatta som lite krångligt, känner jag. Men om jag respektfullt skulle likna pensionen då vid en bulle, skulle man då kunna säga så här att en förmånsbestämd pension, då är det så att jag vet på förhand vilken bulle jag kommer få när jag går i pension. Jag vet hur stor den kommer vara. Mm. Medan om man tänker sig premiebestämd då, så får jag idag ingredienserna till den här bullen och så får jag baka ihop den här bullen och så får vi se hur stor den blir där borta. Skulle man kunna säga så? Så skulle man kunna säga om man är köksintresserad. Ja, och det är ju jag. Men om vi benar upp det här hela då och börjar från början med de lagstadgade. Mm. Vilka pensioner pratar vi om då? Ja, då finns det 2 olika pensionssystem inom den lagstadgade försäkringen. Dels ett gammalt som är på väg ut och dels ett nyare som är på väg in. Och det som avgör vilket av de här pensionssystemen man tillhör och därmed vilka pensioner man får, det är vilket födelseår man har. När man är född alltså. De som är födda 1937 eller tidigare, de har det gamla systemets pension som kallas tilläggspension.
De har ju redan gått i pension antagligen för flera år sedan. De är en bra bit över 70 år idag. De som är födda 1954 eller senare, de har två pensioner. Inkomstpension och premiepension. Och den här tilläggspensionen, det är en förmånsbestämd pension som de äldre alltså har. Där vet man på förhand hur stor andel av lönen man ska få i pension. Medan de som har inkomstpension och premiepension, den nya pensionerna, där är det premien, avgiften till pensionen som är bestämd. Så där vet man inte på förhand hur stor pensionen blir. Så finns det en mellangeneration då, mellan de som är födda 1938 till och med 1953. De har delar av gamla tilläggspensionssystemet och delar av nya inkomst- och premiepensionssystemet. Och tillsammans bildar det en helhet för dem. Man brukar prata om 20-delar. Och de som är närmast de gamla, alltså födda 1938 i den här mellangruppen, de har mest av det gamla systemet. Och de som är födda 1953, som är närmast det nya, de har mest av det nya systemet. Okej, när kan man ta ut den här pensionen då? För det är lite ändrat sedan tidigare. Ja, från 61 års ålder som tidigast kan man ta ut den här lagstadgade pensionen, vilken det nu är man har. Men man måste komma ihåg att man måste ansöka om det här. Och det gör man hos pensionsmyndigheten som sköter om de allmänna lagstadgade pensionerna. Om 61 år är lägsta gränsen för uttag, finns det någon övre gräns? Nej, det gör inte det. Man kan vänta hur sent som helst med att ta ut sin pension. Och ju längre tid man jobbar ihop till pensionen, för de här pensionerna jobbar man ihop till, desto högre blir ju pensionen. Och om man då inte har jobbat eller inte kommit upp i de här pensionerna, vad händer då? Ja, har man inte jobbat eller jobbat väldigt lite så finns det inom lagstiftningen en grundtrygghet som vi kallar garantipension. Som gör att den som bor i Sverige och är fyllda 65 år har en viss minsta nivå som den får ifrån den allmänna försäkringen, alltså lagstadgade pension. Okej, då har vi pratat om den lagstadgade delen, men hur ser den kollektivavtalade pensionen ut? Ja, där är det ju faktiskt också två system. Ett äldre och ett nyare. Och så avväxlar man det gamla mot det nya nu då. Men det är inte riktigt samma regler som avgör vilket av de här delsystemen inom den kollektivavtalade försäkringen som man tillhör. Vad avgör det då? Fortfarande enligt huvudregeln så är det födelseåret. Och då har man satt gränsen vid födda 1978 eller tidigare som tillhör det gamla pensionssystemet där på ITP-sidan. För det är ITP, industrins och handelns tilläggspension för tjänstemän, som har de här pensionerna, de här kollektivavtalade pensionerna. Och är man då född 1978 eller tidigare, då har man två stycken pensioner från det här ITP-systemet. Dels en förmånsbestämd pension från ITP. Det var bullen, ja, där man vet hur stor pension som en andel av lönen man får från början. Och sen har de dessutom en ITPK, där K står för en kompletterande pension. Och den är inte så lätt att säga från början hur stor den blir, för den är premiebestämd. De två pensionerna tillsammans är det som den som tillhör ITP2, som det kallas för då, det äldre ITP-systemet, får. Är man född 1979 eller senare, då får man en pension. En ITP-ålderspension, och den är premiebestämd. Så där betalar man in en viss andel av lönen, och så vet man inte riktigt från början hur stor pensionen blir. Men gemensamt både för en del av den lagstadgade delen, premiepension, och delar av ITP1 och ITP2 har man möjlighet att påverka rätt mycket själv. Ja, det har man. Det finns något som kallas ITPK-valet för de som tillhör ITP2, alltså de äldre. Och det finns något som heter ITP-valet för de som tillhör ITP1. Och i båda de valen så kan man frivilligt själv, om man så önskar, göra val. Dels av hur de här pensionspengarna ska placeras, och också då om man vill skydda efterlevande istället för en del av sin ålderspension. Så det är rätt många val man kan göra, med andra ord? Det är det. Och där bör man ju tänka efter, hur vill jag ha det för just min pension och min försäkring? Ja, det var ju en hel del då om ålderspensioner, och som tur är så får vi varje år veta värdet på vår pension i de här kuverten. Det orangea kuvertet när det handlar om lagstadgad pension, och det röda kuvertet när det handlar om ITP, tjänstepensionen, kollektivavtalad tjänstepension.
Så att man kan väl säga att det viktigaste att komma ihåg från det här avsnittet då, det är att veta skillnaden mellan förmånsbestämd och premiebestämd pension. Och känna till att man kan göra egna val, att man kan påverka sin ålderspension via placeringen av pengarna och också om man vill ha efterlevande skydd eller inte, som ju påverkar pensionen. Och sen veta att ett längre arbetsliv ger en högre pension. När vi dör så påverkas ju normalt familjens ekonomi. En inkomst försvinner helt enkelt. Men det finns försäkringsskydd för våra efterlevande. Både det som är lagstadgat och det som är kollektivavtalat. Men efterlevande, vilka är det egentligen som är efterlevande när det handlar om de här försäkringarna? Generellt sett kan man säga att alla ersättningar till efterlevande utom en är pensioner. Och då betyder det att det är en begränsad efterlevande krets man pratar om. Man pratar om make, maka, registrerad partner, i vissa fall sambor och barn till en avlidne. Man går inte vidare längre ut alltså. Sen finns det en ersättning, ett engångsbelopp från en kollektivavtalade TGL-försäkringen som har ett vidare begrepp. Därför att det inte är en pension egentligen. Utan där kan man faktiskt styra det beloppet till vilken fysisk person som helst. Men hur ser de här försäkringarna ut då? Ja, om vi börjar med de lagstadgade försäkringarna så är det så att det finns omställningspension till den vuxna efterlevande. Och som namnet säger så är det en pension som betalas ut under en omställningsperiod. Ett år minst, men om man har relativt små barn att ta hand om så kan det förlängas till barnet blir 12 år. Till barn efter en avlidne så betalas ut barnpension. Och då skyddar man inte vuxna barn här utan barn som anses inte ha egen ekonomi. Alltså fram till barnet blir 18 år. Eller om det pluggar i grundläggande utbildning till 20 år. Och de här lagstadgade pensionerna, de måste man ansöka om för att få. Och det är viktigt, annars får man dem inte. Om man jobbar på en arbetsplats då som har kollektivavtal så finns det ju försäkringar även där. Ser de likadana ut? Nej, det gör de inte. De ser annorlunda ut. Och här beror det lite grann på vilket pensionssystem man tillhör inom kollektivavtalsvärlden. Tillhör man ITP1, för det är ITP-försäkringen här som gäller, då finns det inget automatiskt skydd till efterlevande i den. Och tillhör man ITP2 så finns det ett automatiskt skydd. Men i båda de här ITP1 och ITP2 så kan man frivilligt själv välja till två typer av skydd till efterlevande. Det ena är ett familjeskydd. Och det familjeskyddet är egentligen en helt egen försäkring där man bestämmer hur högt belopp ska de efterlevande få och hur länge ska de få det. Och kostnaden för det här tas ju då av den egna ålderspensionens premier. Och minskar därför ålderspensionen. Det andra sättet att skydda efterlevande i de här valen är att man väljer att ha en pension med återbetalningsskydd. Och det innebär att den pension jag inte själv hinner få ut, den betalas ut till mina efterlevande. Så när jag arbetar och tjänar in min pension så dör jag innan jag hinner få ut den här pensionen. Då går det som jag har tjänat in till mina efterlevande istället. Om jag har med återbetalningsskydd. Så kan man ändra de här valen och ta bort, lägga till de här skydden. Det skydd som fanns automatiskt för de som tillhör ITP2 kallas ITPs familjepension. Och gäller bara för högre lönedelar. Och den försäkringen kan man faktiskt välja bort i meningen att premierna som skulle gå och betalas in till den istället kan styras över om man så önskar till den egna pensionen. Så att man då alltså får en högre egen ålderspension. Ja. Men de här efterlevande skydden är ju då valbara. Man kan välja om man vill ha dem eller om man behöver dem eller inte. Mm. Men sen finns det en som är automatisk som också ingår i de kollektivavtalade försäkringarna. Ja. Alla som omfattas av de här kollektivavtalen har en TGL-försäkring, en tjänstegrupplivförsäkring. Och det är ett engångsbelopp då, som jag nämnde förut, som är på upp till över 250 000 kronor faktiskt. Och där finns det ett generellt förordnande som talar om vem som ska få det här. Och det är en ganska snäv krets med make, barn, föräldrar som kan få det här. Och vill jag styra det här beloppet till någon annan, vilket jag kan, då skriver jag ett eget förmånstagarförordnande och kan då styra till vilken fysisk person som helst. Så sammanfattningsvis så kan vi alltså konstatera då att
efterlevandeskyddet har vi möjlighet att påverka i stor utsträckning hur mycket vi vill att våra efterlevande ska få och under hur lång tid vi vill att pengarna ska betalas ut. Men vi ska också komma ihåg att ha ett efterlevandeskydd minskar den egna pensionen. Och sen väldigt viktigt att komma ihåg också att sambo inte alltid räknas som efterlevande. Idag finns det många möjligheter att påverka sin egen ekonomi när det handlar om till exempel placeringen av ålderspensionen. Både den som är lagstadgad och den som är kollektivavtalad. Det finns också stora möjligheter att påverka ersättningen till efterlevande vid dödsfall. Och alla de här valmöjligheterna kan ibland uppfattas som lite svåra och veta vad de olika valen egentligen innebär för den egna ekonomin. För att underlätta för dig som är privatanställd tjänsteman och har kollektivavtalad ITP har PTK tagit fram en webbaserad rådgivningstjänst som ger dig individuella råd utifrån din egen situation. Tjänsten är avgiftsfri och du hittar den enklast via PTKs hemsida. För att kunna använda tjänsten så krävs det att du har e-legitimation och att du har en arbetsgivare som betalar in premier till din ITP. Vill du veta mer om hur tjänsten fungerar kan du kika på någon av de demopersoner som finns på första sidan i tjänsten. Jag har Bertil. Då har vi gått igenom den här introduktionen som förhoppningsvis har gett dig en liten överblick över hur försäkringssystemen fungerar. Självklart finns det ju mycket mer information och kunskap att hämta för dig som vill veta mer. Och ett bra förslag kan ju vara att besöka ptk.se. Där når du också enkelt PTKs rådgivningstjänst. Tack för oss!